inte just det. Varför skjuter han inte för? Ja, det är Vällevara. Ja, det är bra Vällevara. När han plockar in den pucken. Först den snabba spelen nerifrån upp till Vällevara som får då utrymme. När de stressar lite för hårt. Där ser vi spelet ner. Går de bort sig. Och sen hytter han och ser han. Immonen som kommer. På bortre stolpen. Lite smygande bakom. Och bara sätter den på bladen när han styr in den. Hur snyggt som helst. Powerplay-mål där utav Finland fram till 0-1. Ledning alltså 13:54 in i den första perioden.